Tomas jobbar så jävla mycket. Så nu får han 5 dagar till att bara fokusera på sin familj. Alltså, det är såna jäkla krafter. Nu, är det safe? Ja, ja, ja. De vet vad de gör. Pappa! Ja, det är ingen fara. Det är som att lära kontrollera. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det är lugnt, det är lugnt. Pappa! It was controlling and then they are... Yeah, he got so scared that he ran away from the table. Men jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Så du kan inte bara mumla. Jag är rädd att ni ska skilja er! Kom, sätt dig för dem.